tillbaka för att prata om filmen är regissören Johan Lund och producenten Daniel Möllberg. Tyvärr, Josefin Bornebusch är i Norge och filmar. Tyvärr, eftersom hon har två filmer med här. Men jag kan börja med Bornebusch då, från nämnde henne där, att hon är ju mest känd som komedien. Hur kom ni att tänka på henne här? Jag gjorde en kortfilm för några år sedan med Felix Herngren. Och som heter Konvexité. Då hade jag skrivit ett långfilmsmanus till honom. Men det fick vi inte igenom. Men då provade vi att göra en kortfilm. Och så jag var redan inne på den banan. Jag tycker komedienner och komiker har alltid någon slags sårbarhet i sig som är intresserad mig. Och hon måste vara lite intresserad att få göra någonting annat än... Men hon är väldigt bra som komedien, men att få visa att hon kan annat också. Ja. Det får hon svara på. Ja. Ja. Hur vill ni... genrebestämma filmer, drama, thriller, vad? Vi snackade om det här ute, så sa Daniel, säg inte att det är en rysare bara, säg inte att det är en rysare. Så att det är någon slags, ja, jag vill inte sätta det själv, men en psykologisk drama, thriller, ja. Vad har ni varit inspirerad av? Är det någon film som ni känner att det här vill vi försöka uppnå? Nej, jag är väl mer snarare inspirerad av konst och musik och andra typer av bilder. Så. Mm. Ni avslutar filmfestivalen i Göteborg. Mm. Precis. Det är vi jätteglada över. Ingen dum ära att få göra det. Det är vi jätteglada över att göra. Så att, Hur känns det att presentera filmen på en festival? Så där? Jättekul. Vi hade ju hoppats få med tävlan, men det blev ju jättebra där också. Så att, det ska bli kul att se den med publik första gången. Det är lite annorlunda. Vi har ju inte haft någon premiär än, utan vi har ju vår premiär i Sverige. Så det blir en slags inofficiell premiär. Så Göteborg blir den officiella premiären då? Liksom. Ja, inofficiell. Det blir inte den officiella. Hur känner man sig då? Sitter ni längst bak och är nervösa och lyssnar på? Ska de reagera på rätt ställe? Nej, det ska bli otroligt kul att se det med publik. Du? Ja, nej, vi är bara jättestolta förstås att vi får vara med på en sån fin festival. Lite närmare. En sån fin festival som Göteborgs filmfestival. Och sen avslutningsfilm innebär i alla fall att vi får med i den stora biografen, Draken, så att nej, det ska bli jättekul. Vi är jättestolt. Ja, det måste man att du ser det på den duken ser projiceras där. Det kommer inte till sin rätt, tror jag. Ja. Bra. Tack så mycket. Tack.